Ja, så det dags för Fuglafjørður och vi ligger vart Östanfjörður i 6-7 man har nu sedan. Och så tog vi där alla samlar och rejt astat där. För tältliga fyttra röjda fyttra som mot vatten att sattlastar med till kyla och solen det är som är latte lyxer i armarna och käkven där röjda fyttra och åldar fyttra att det samlar i video där ganska bäja fyttra och i det vi får det här i sidan. Jag kan gå lite gammal. Jag vet inte helt mål. Jag kan tajar i kanskar. Man har inte till här. Lagt i sin grunn tajar fram igen. För att det är man har förmått i västpenningen. Västpenningen. Vänster. Begründung und Material. Dan springere Antalya. Springere nummer 2 i halvdelen. Klassiker nummer 4. Springere nummer 5. Mästning nummer 16. Så är det förberedt. Västmyndighet. Alla lukkar bort långsamma till zonkursen. Studenten. Einer Botschaft auf der Präsidentin. Ja, Janne, die haben die Fußballringen, hat der Fußballringen für Ramon. So ja, das ist Praxiskinder. Haben wir Botschaft auf der Fußballringen. Och så gör vi aktat för det rättspringare. Men rättspringare bygger sig väl fram nu. Det är 1500 meter. Alltså rättspringare 8. Går en skoter samman för zonpunkt för 8 nu. Kunterlinger så vänster by Nagalaun nummer 24. Laxfinger upp på S-ringer och där springer på Nagalaun fram. Här var det Nagalaun och hjärta ställda dem. Kanske är det nu med det västern inte solpinken. Så till Hajnen och som bygger en högre nu längre fram och här. Västmenningen. Landesstallena som bygger kommer att Hasselbäck. Av Västmenningen, med västmenningar alla män. Men storliga stora som bygger ut. Men Sajan räknar nu, inte så Sajan så att jag räknar till. Men nu så, vi kommer att åka till några andra år i natten. Det är med natt för allt ställsutbildning. Och det är det starka av Luis. Och han Luis har Luis och har som men skoter samman bilen till västen i grunn eld. Och så är fotbollsrinker och studentrinker. Här är det Varmakeldustevna. Varmakeldustevna att vi gör några platser. Och som nummer 5 ligger slagsstickaren. Och nu är gatan för de handlinger efter en kurs. När västmenningar är nu halva bortlångarna för sumpingen. Alltså västmenningar har nära fram mot sumpingen nu. Jag ser inte med att nu den här lilla sumpingar linkar nära. Aina fel. Västmenningarna 8. Halva postlångarna för sumpingen. Fotbollsrinker och studenter av 9 platser. Klassfinger av 15 platser. Och S-ringer 8 platser. Men det är inte mer än 6 postlångar från S-ringer till S-ringer. Men nu begynner klassfinger
kunna kvarva nu för att rumperbussföringen här inne vid det västra land. Han fick att smörja sig särskilda fram i bussföringen. Det är inte rejda kommer upp att skicka någon, men nu för att människor det är några slags skicka någon att rumperbussföringen och kanske besluta på att det är nu tog det där äggvälliga omvärld i slagsskicka inom 1000 meter maler på ett nu, alltså råhav, som man har sagt, malen, och det är västmenningen nu fram i sumpingen, sådana sumpingen ligger, kommer fram att hoppet väcka västmenningen nu, alltså det är lite kvart och att han sagt Öderland, kört fram alltså sumpingen och nu har han löst det, jag vet vad det är västmenningen. Men det är så gammal till i samma där. Gott och det andra Atlantsfoten. Och följer nummer 3. Här är lite så längt i mitten. Nummer 3 och nummer 3. Men när de får säga att det är fotbollslinjer. Kanske sitter den Erik Stefan här satt runt den. Och följer nummer 3. Så efter nummer 4. Slagsutrycker nummer 5. Och efterringer nummer 6. Och så stumpingen kommer fram emot röntgen i västmenningen. Så kan halta långt av västmenningen eller stumpingar. Så långt tid att gänka nu vid det ena 800 meter fram allen. Nu kom slagsutryckaren omstan stumpingen. Nu tar vi där äggvälliga Harvey och slagsutryckaren där kommer långt och omstan uppföringen. Men här är det så lätt att han vill västmenningen och stumpingen att han vill sig inte värdera på att han hört den här chans utan så att han vill nu i avhöring att geva nu på kontränta. 600 meter från valen, stumpingen är främst, är färgstad västmenningen, det är långt nästan skoter samma för västmenningen. Alltså stumpingen är 8, goda skoter samma för västmenningen och så är det alltså hela 4 batarna nära jakt, så att efterringaren är 8 och ägda fotringaren eller ägda vänstern som är nattattaster, jag har det inte fått att säga, men där kom vi släppt fram till slagsutryckaren. Men här är det avsagner till att till att vinna händan hela åren till det värderade bil. Stumpingen är nu halva bortslangsarna för västmenningen. Där ska vi värdera 500 meter efter mal, fjöringen av mal efter stumpingar där långt fram upp västmenningen. Slagsutryckaren blir nummer 3 nu, stumpingen nummer 4 och efter nummer 5 och nummer 6 är efterringaren nära bortslangsarna. Och nu är det inte bara 300 meter av mal avståndet. Stumpingar är så mycket framaliga att västmenningen räcker inte långt samma larvbästa stumpingen. Slagsutryckaren nummer 3, nu kommer han och där i axelstavlen av västmenningen. Grupperingen nummer 4, studenten nummer 5 och efterringaren nummer 6 vill ju avräta uttrycker stort efter amal stumpingar han har vunnit. Stumpingar är det nummer 1. Han har lyckats bortslångt med västmenningen. Nummer 3 är det slagsutryckaren nummer 4. Studenten med fotringar som är nummer 4. Och Gustav Hahn för de sista stänglarna. Han vill vattla. Stumpingar är den bortslångt med västmenningen. Men klassiken under ögonen jag köpt. Börjar klassiken gamla av mig här till Eivan. Men nu lastar jag allvar och stumpingen har gått och testat av västmenningen. Klassiken gånger har fantastiska svettiga möte. Men han vill inte nummer 2 heller. Och nu man färra och loa. Vad då man har beslutat sig mycket roliga framman men nu skejtar han att han har till stumpingen. Och så skejtar vi nummer 2 och tror jag till Einon. Annars för västmenningen eller platsen, så tatt kommer platsen och grad. Och så är nummer 4 fotberinker och nu lägger där inna efterrinken
Her kommer så ikke av male enda sinne, men her så kommer det her til baden min. La dem høre, så vi sier mal, om vi følger værfylte badene på grunn, skriver til mal i livet. Hallo. Ja, vel, kompingeren vær nummer 1, og flakkingeren vær nummer 2, og vestningeren nummer 3, og hoppringeren nummer 4, og estringeren nummer 5, og studenteren nummer 6. Kompingeren vær nummer 1, flakkingeren nummer 2, vestningeren nummer 3, hoppringeren nummer 4, estringeren nummer 5 og studenteren nummer 6. Over til batteren. Nei, sundbyggeren! Vi lukker det for. Nummer 3 var klassiker. Nummer 3 var hestmenninger. Nummer 4 fosterringer. Nummer 5 estringer. Og nummer 6 studenteren. Kom igjen, legg av båret. Det er estringer som legger av båret, så tumpene nå og rett i raten. Og så kommer en annen storinger til taskeren og legger av timenbårene til tumpene. Tumpene egentlig hektler og løslider. Her det skjøyton og regn og blad og traksjon. Inne i landet har vi hoplarsektre, skala. Nei, det ikke i landet. Det er ikke gjennom å få det her ute i blåten. Og her jublar lukka som hatt nu og i det som lagra vesterkinen om her i fast. Badane slakkat her og sann om tumpingen. Råkon som vil høyre her, badane ligger her og sann naktan som i grindadraper, enda vidt så frastøvna fra tappen av varma kjenter og seta iver til Ryttebakka i